Alla barnen tittar in i ugnen, förutom Rut. Hon tittar ut. Alla barnen spelar fotboll på rasten, förutom Johan. Han var inlåst på toan. Alla barnen hade mobil, utom Paul. För hans föräldrar la pengarna på alkohol. Alla barnen duschade efter gympan, förutom Vilma. Hon var rädd att de skulle filma. Alla barnen stod kvar på perrongen, förutom Eva, för hon vill inte leva. Alla barn hade smeknamn, förutom Nora, för hon blev kallad hoppa.